Okej, det här var en liten lillfingerhistoria kan man säga. Det handlade om lilla lillfingret, Lillen som han hette. Och han hade ont i ryggen så han gick till doktorn. Va? Och doktorn sa, oj, hej lilla Lillen. Oj, vänta, först ska jag undersöka. Nej, så jag, och så han stoppade in honom och hörde lukta på honom. Nej, allting verkar okej, gå härifrån, gå härifrån. Och så, då kom pekfingret fram. Och knackade på hos doktorn och sa, du, både långfingret och lillfingret mår väldigt dåligt. De vill ha undersökning och du skickade ifrån lillfingret först, va? Och till slut kom hela handen in till läkaren. Och så sa han, snälla, hjälp lillfingret och långfingret, de har problem, va? Gör någonting, de fungerar inte som de ska. På ett sätt, va? Och ja, så läkaren började ta av sig och dansa lite. Ja, okej, vi gör fest först, annars får du smocka och så får du gå hem, va? Så det blev fest såklart och ja, sen undersökte han lillfingret och så började dansa och klä av sig igen där. Och det gillade inte familjen, alltså de stackade ifrån. De stackade ifrån, så tog vi en specialläkare från USA. Och han tyckte ju att den där läkaren var dum i huvudet såklart.